Ja, jag tror att vi drar igång lite försiktigt då eftersom vi har begränsat med tid. Så välkomna till det här seminariet på temat att vara född och ha levt länge med hiv och vad det kan innebära både fysiskt och mentalt för kroppen och för hälsan och livet i stort. Jag heter Ronja Sannastotter, jag jobbar på positiva gruppen och jag kommer leda seminariet idag. Och positiva gruppen är Sveriges största patientorganisation för personer som lever med hiv. Och det som kommer hända idag är att vi kommer få 2 presentationer och sen kommer vi ha en kort paus och därefter kommer vi ha ett panelsamtal. Och medverkande idag är Cierra Salisbury som själv har levt med hiv hela livet och som kommer dela med sig av sina och andras erfarenheter. Sen har vi Allison Agwu som har forskat på unga och unga vuxna med hiv i USA. Och sen så har vi Johanna Rubin som har arbetat på Barnhivcentrum och som har forskat på, studerat hur hiv och medicinerna potentiellt påverkar barn och unga som lever med hiv i Sverige. Och innan vi drar igång då så tänkte jag dra lite annan praktisk info för att delar av seminariet kommer alltså vara på engelska. Dels Allisons presentation och sen så kommer både Allison och Cierra prata engelska i panelsamtalet. Och då finns det ju en översättningsfunktion som man kan använda så att man får allting tolkat till svenska. Och då är det den lilla globen här nere i listen som man klickar på. Och så väljer man svenska för att få allting tolkat till svenska helt enkelt. Och tolken tolkar även åt andra hållet om man skulle vilja ha det. Men det är ju alltså framförallt för att Allison och Cierra också ska kunna delta i samtalet som då alltså hålls på svenska. Så, och frågor då, om ni har några frågor till deltagarna under seminariet så går det bra att använda Q&A-funktionen. Skicka frågorna där så sparar vi dem till slutet när vi har några minuter för dem. Det går bra att skicka in frågor under hela seminariet. Så, då lämnar jag helt enkelt över till Allison som kommer att inleda med sin presentation. Good morning. Thank you for having me. I'm going to share screen. Hopefully that's not going to be a problem. We'll see how it goes. Are you seeing my presenter slides? Yes, we are. Okay, perfect. So thank you for having me this morning. This morning I hope to really kick off and then hand out to Cierra and Johanna about being born with HIV and really focusing on preventing potential comorbidities. As I said, my name is Allison Agwu and I am a professor of peds and adult infectious diseases that takes care of patients really from the whole age spectrum. These are my disclosures. So I always like to start with this slide. I think it's easy to forget how far we've come with HIV, with the child or infant to be born with HIV, known to be born in 1977, with lots of advances been in the epidemic from being able to diagnose the infection with the first FDA test to the first report of children born with HIV in 1987. And in that report, when it came out, the large majority of the children who were being reported had already died, showing you how just deadly the disease was at that time. To medicine that then prevented transmission of HIV from mom to baby with AZT. And then the FDA approved the protease inhibitor nalfinavir, which began the new highly active antiretroviral therapy era. So then you saw people surviving, we saw less cases of HIV and AIDS in everybody. And then you moved several years, then you saw the case of the first adult being cured from HIV, which we'll talk a little bit about, and the first baby, and then more that's come on. And so today, when you look at HIV, patients that I see with HIV are taking not handfuls of pills they did in the beginning, but a single pill. So today, I really want to celebrate those advances before we talk about the potential challenges and things that we need to think about as well. So this is Allison, can I just ask you to perhaps try to switch off your camera because we're having a bit of a trouble with the sound. Could you just try that? I sure can. Thank you. Let me know if that works. Perfect, thank you. Okay, so this is the age distribution
distribution of persons who were living with diagnosed perinatally acquired, meaning from mom to baby. And this is the last data we have of is 2017. And I'm really talking from a US lens, and recognizing that the large majority of HIV occurs outside of the US. So there's about 12,000 individuals born with HIV living in the US who are now the majority, over 50%, and actually greater than 50%, more like 80%, being in the 13 to 24 or 25 to 34, and even some that are approaching 40 years of age. When we look at that age distribution and who they are, it's a predominantly racially, ethnically minoritized community where HIV and AIDS really disproportionately impacts Black and Brown communities. Before we talk about, again, the challenges, I really want to celebrate the thriving. So many individuals who are born with HIV, including Cierra's on the call, are really thriving. Those individuals, like I said, are approaching 40 years of age. Many of them are advocates. Many of them are telling their story. They're doing amazing things. And I think it's really important to celebrate them while we talk about the potential challenges as well. It's also important to think about, when we think about who's in that age range acquiring HIV, still we have a significant proportion of about 1 in 5 new infections occurring in young people, and this is in the US. So about 20% of infections occur in the 13 to 24-year-old age. So still a number of people acquiring HIV in their second decade of life. But when you look at the distribution of who's living with HIV in the 13 to 24 age range, as you see, because you have many of the newly acquired ones, for males, it's men who have sex with men, at about 10%, but really equal numbers, similarly of males and females, who make up 41% of females who are living with HIV or perinatally acquired. And again, there's some disparities in racial ethnic group, with about 12% of the population being African American, and really about half, more than half, of those living with HIV being African American. This is what we call the continuum of care for individuals who are living with HIV. And this is the idea that people who have HIV, they get their diagnosis, they then receive care in the red, they then are staying in care, and then they are virally suppressed, meaning that they're taking their medication and their virus is suppressed to the lowest levels or undetectable. And what you can see without having very sharp eyes is that the youngest people, those in the 13 to 24-year-old range, which includes a lot of our perinatally acquired, have the lowest rates of viral suppression. So they have the most challenges taking their medications, and therefore difficulty in suppressing their virus, and the lowest of all the groups. But this talk is about more than viral suppression. I think so many times our young people feel limited to just their virus being suppressed, and they're more than that. And I increasingly like to think about the life course of HIV infection and the life course perspective for adolescents with HIV. And these are some slides that I presented at the Narayan Wright HIV/AIDS conference, where I chronicled that. And so we think about the second decade of life, but we really need to be thinking beyond that, the third decade of life, or what happens, whether there's life events from having children, there's parents who may have been in guiding positions for these young people who have lost, fourth decade employment, et cetera, and so on. And then in the second decade, you may have people helping you. And then as you age, less individuals helping you, and more self-management that has to occur. And then many learn about their diagnosis in their second decade of life. So between the age of 10 to 19 years of age, where they have to learn, they hear about their diagnosis, may have been taking medications and not known why. And then there's a process of deciding who to, how to, when to disclose to others. It really is a process that goes on for the rest of one's life. And then there's internal stigma and external stigma. So what you feel from the outside, but also what you feel from the inside. There's antiretroviral treatments, the more non-adherence and issues they may have. You may have to get more complicated regimens, as one may develop resistance and need more and different medications to control their virus. There's adherence. And in the second decade of life, we oftentimes see kids going from where they were doing really well with their medications to where now parents are having to, are less involved, and they are taking care of themselves and taking their medications and seeing some adherence challenges happen.
There's a development of comorbidities or other issues that may come along with if you're not taking your medication, ideally, developing opportunistic infections, etc. Så kan man få andra typer av infektioner, men också olika inflammationer och försnabbat åldrande som kan inträffa. Speciellt om man inte då tar sina mediciner för att trycka ner viruset. Och sedan också, var får man sin vård? Tidigare man har gått till barnhälsovården, speciella kliniker. Clinics where the pattern and the direction and the culture of that care may be different. And lastly, that second decade of life, they may start to develop other risk factors, tobacco, alcohol, substance use, sexual activity that may increase their risk of other things, STIs, weight gain, engagement in modifiable risk factors. And so when we think about how HIV may impact individuals who are born with HIV, we need to think about all the things, everything from what happens in the impact of age-associated illness, whether it's increased clotting or cardiovascular disease, impact on every organ of the body. And this is a nice figure by Steve Deeks. So there's the HIV itself and whether it may increase your risk of heart disease, etc., and that from the virus or from the medications. Then there's a normal aging that may happen. And then there's the two of them together, and then add in the medication toxicity, and you may have increased risk of comorbidities, which we'll talk about shortly. So leaving us to say, well, how will young people, adolescents, as well as those who are older, be impacted by HIV in all aspects of their lives? I think by way of comparison, I think it's important to think about the leading cause of death in all ages, whether you're not HIV or not. And this is US data. And what you see is suicide, which oftentimes is related to mental health comorbidities, depression, etc., is high in our youngest people, second cause of death for ages 10 all the way to 34. But you also see unintentional injury, which is risk factors. But then you also see the heart disease, respiratory disease, cerebrovascular disease that happens even at the youngest ages, that then increase in causes, top causes as they age, and how will HIV intersect with that? This is the percentage of adults in the US with diabetes as of 2016 by age and ethnicity, and showing you that you have even the 30 to 44 age range and younger, you have some individuals developing diabetes. When you look at those with adolescents with HIV, and this is from the pediatric HIV/AIDS cohort study, 15% of adolescents with HIV have some evidence of insulin resistance. So some sign that they already are developing some challenges with insulin and may have a precursor to diabetes or develop diabetes. When we look at where diabetes is most prevalent in our country, in the US, it's the areas with the deepest red, right? The South and Southeast and Southwest of the United States. And that overlays with the areas where HIV incidence and infection rates are highest for young people living in the US. When you look at hypertension, same thing, right? We see, of course, this is the overall hypertension rates we see for about 45% of individuals 18 years and over have some sort of issue with hypertension. For men 18 years and over, you see, again, 51% overall, 31% for those 18 to 39. So a third already in that younger age room, and then 40 to 30 to 59, a bit higher. Adolescents, when looking at cohorts, and the data it's all over the place, but when some cohorts have looked at adolescent girls, about adolescent boys, 15 to 19% of those adolescent boys, non-HIV, have some issue with elevated blood pressures. Adolescent girls, about 10%. HIV positive, this data is emerging, but it looks like about 20% in some cohorts have some issue with hypertension. These are kids with perinatally acquired infection. So when you look at all the cardiovascular risk factors, I'm telling you, we have increased risk of insulin resistance, we have inflammation, we have lifestyle things that are happening, and then we had HIV and the ART. And so how will that play out in the life? This is actually a patient of mine who's a 23-year-old with HIV who is actually in the hospital for another reason and had acute chest pain. So real chest pain. And it took the team quite a bit of time to get medical attention to him because they thought, oh, it's heartburn, etc.
what you can see, these are the major vessels in this young man's heart when he finally got to attention, and they were actually blocked. He had a huge, what they call an ST elevation myocardial infarction or heart attack. And this is his EKG that went right along with that. So when we look at the cardiovascular data for youth with HIV, studies of children and youth in non-HIV disease states like diabetes and obesity show that they have higher rates of arterial stiffness and thickness and hypertension, which can lead to thickness of your heart, which can increase your risk for heart disease. There's limited data for those with perinatal infection and some mixed results, but there are reports of increased arterial thickness, into increased stiffness, so your vessels are thicker, the vessels are stiffer, the flow is decreased, and there's more inflammatory markers that may be associated with those things. And so those young people living with HIV have higher markers of cardio, so heart and lung dysfunction, with about a third showing some evidence of cardiovascular dysfunction, as well as biomarkers of injury. And so leading me and others to say, is this a harbinger for bad things to come? And we need to be thinking about what we need to be worried about and looking about for young people. In cohorts that have started to look at long-term comorbidities for those of HIV and ART, what you see in the middle here is a change from in the 1990s, where people with young children with HIV and adolescents with HIV were dying of mostly AIDS-defying illnesses. So they, pneumocystis pneumonia, end-stage AIDS. And what you see in this graphic goes to 2006, which was the last time it was done, in this beautiful way until I'll show you more recent data. There was a decrease in that turquoise and blue of those sort of AIDS-related illness, an increase in other things like renal failure, hepatitis, accidents and things in this population. So cardiovascular disease, malignancy, medication, metabolic challenges, we're definitely seeing central nervous system, mental health dysfunction, and then longstanding inflammation, and what will be the consequences of lifelong ART and HIV we really need to think about. This is the updated data from Ann Nealon and my group, showing individuals, perinatally acquired and non-perinatally acquired young people, showing a risk of morbidity and mortality, showing that morbidity and mortality increases with age and definitely increases with those with lower CD4 counts under 200, those who are non-suppressive ART or no antiretroviral therapy, and of course, increasing with age. When you look at why or how, what morbidities they had, and so what challenges they had, lots of STIs for females. I don't consider pregnancy a comorbidity, but many pregnancies, which then can put you at risk factors, could put you at risk for death and other challenges. Some CC and classifications for advanced disease, and then metabolic abnormalities, mental health, were challenges that were being seen for young people who were aging with HIV. So when we turn to mental health disorders or issues with those born with HIV, we definitely are seeing significant issues related to likely early impact of HIV infection, comorbidities, trauma, violence, all the things coming together to increase mental health dysfunction in this population. So what are we seeing? Certainly in the first decade of life or second decade of life, some cognitive dysfunction, so learning disabilities, ADHD, depression, anxiety, and some cognitive dysfunction that then proceeds overall that can then impact how well you do in school, what job you get. When we look in cohorts, about 25 to 60%, so the majority of young people in some cohorts, like FACS, had some sort of mental health issue, depression, anxiety, ADHD, and high rates of internalized stigma associated with depression. And I would be remiss if I didn't mention the AIDS survivor syndrome, where people just have physical, physiologic, emotional symptoms that a person, whether if you're positive or negative, may experience after this intense grief of going through the AIDS epidemic. Even when you have medicine, even when you're supposed to be doing well, you may have that survivor syndrome. Why me? Why did I survive when so many didn't? And have symptoms related to that. And then we have to talk about sexually reproductive health for adults who are born with HIV as they age. So everything from sexual gender identity evolving and in younger ages, to then think about sex and children and pregnancy and transmission and risk reduction. And when we look, young people in general have high rates of sexually transmitted infection, HIV negative or I'm positive that this data is all adolescents. And when you look here,
in that graphic, you see what we call the STI bulge, with people between the ages of 15 and 24 having the highest rates of chlamydia. And those rates have increased between 2013, 2017, and 2019 for males and females. And whether that's related to just increased incidence overall, or just more screening or extra genital screening, unclear. It may be all of the above. And so HIV positive adolescents, when they're parentally acquired, they may be more likely to use condoms. 60% though talk about using condoms not inconsistently, and 30% may have more than one partner at the same time. So they're having sex in the same way that other young people are having sex. When they're non-parentally acquired, they continue having sexual activity with inconsistent condom use. And having HIV does not change your desire to have babies or become pregnant. So we have to think about how to then guide people to have safest pregnancies as possible. And I think I don't have to tell this group that comorbidities and sequelae do result from STIs. And so thinking about how we can prevent long-term infertility, ectopic pregnancies, pelvic pain related to STIs is really important for the sexual and reproductive health of people born with HIV. So again, when we think about things that put people at risk, we think about risk factors that are modifiable, those that are non-modifiable, things like age, gender, things you can't change, but things like blood pressure, whether you smoke or not, whether you have diabetes or not, how you exercise, and things are things that we actually can change and need to think about for young people born with HIV. And then those social determinants that do impact health. This is tobacco use overall. 7% of middle schoolers, 23% of high schoolers smoke. When we look at when they smoke, they start, median age is about 14 for those who are using e-cigarettes, and then various ages overall. Physical activity, abysmal. Obesity, about 1 in 5 of 12 to 19-year-olds in the US are obese, and this is across all demographics. And you see, again, the southeastern United States and southwest United States, where diabetes and HIV predominate, are the same places where we see our highest obesity rates. We're starting to see weight gain among adolescents with HIV, associated with likely some of the medication regimens that we really need to be thinking about. This is data from the PC court showing increases in age. Somebody needs to mute. So what can you do? I think I think about taking a good history, assessing for risk factors and addressing those risk factors, tobacco, substance use, et cetera, thinking detailed family histories and physical exams so you can identify what's happening. Education, educating yourself as a patient, but as a staff and individuals taking care of these young people, and doing counseling. We oftentimes are talking about their medication and the ART, but not about nutrition, exercise, because those we don't think are relevant to young people. Counseling about substance use, alcohol use, tobacco use, sex, et cetera. And then doing screening. When we look at risk factors, so many of the risk factor calculated scales don't think about young people. They start for older individuals, 40 to 79, et cetera. And so how do we need to be calculating and thinking about the risk for these comorbidities as they age? We may need to think differently about how we predict and how we prevent and how we counsel. So actions, if you're smoking, stop smoking. One of the biggest things you can do, positive or negative, thinking about adding that exercise, cutting down on alcohol, thinking about treatment, and the goals for treating high blood pressure are lower now. And so screening young people and getting them to lifestyle modification or starting them on therapies is important. Looking at their lipids, talking about weight loss. You know, so many young people want to gain weight, thinking about weight loss and how to manage healthy weights, watching your lipids, substance use treatment, STI counseling, and then immunization, which are low, rates are low across the US for adults and young adolescents. So in conclusion, adolescents with parentally acquired HIV and those with non-parentally acquired HIV are surviving into adulthood. As providers and as individuals living with HIV, really must be aware of the potential comorbidities that may arise. And it's critically important to screen and address comorbidities with prevention, so before they happen, and with early treatment. And with that, I'll stop and thank you for your attention, and thank you for all the youth and the funding that helps me do what I do. Tack så mycket, Allison. Jätteintressant. Jag tror att vi har fått med oss väldigt mycket matnyttigt in till diskussionen sen också. Och nu ser jag fram emot att vi ska få ett mer svenskt perspektiv på det här också.
Så vi ska se, jag välkomnar dig Johanna och jag ber dig Allison att sluta dela din skärm. Ska vi se. Allison, could you... perfect. Då ska vi se om Johanna, om du lyckas prova att dela din skärm. Ja. Perfekt, och så ska jag se till att du hamnar i fokus också. Sådär. Då ska vi se om jag lyckas med presentationsläge. Ibland är det lite knepigt med det. Så. Alla ser min första bild. Jag provar bara ser ni nu andra bilden? Än så länge så ser vi nog inte din skärm som i presentationsläge utan bara den vanliga vyn. Det är ofta något knepigt. Ja, nu ser det bra ut. Perfekt, tack. Och nu ska jag bara prova innan jag börjar prata då att det här är, ser ni andra bilden nu? Ja, det gör vi. Ja, då gick det också att bläddra. Ja, tack för inbjudan ska jag säga direkt. Johanna Rubin heter jag och är som sagt barnläkare. Och jag arbetar då dels på Karolinska sjukhuset i Huddinge i barn-HIV-teamet där och i något som kallas för barnhivcentrum som är en del av den verksamheten kan man säga. Men där vi arbetar med också stöd till andra kliniker runt om i landet. Inte vad jag gör till vardags arbetar jag också på Folkhälsomyndigheten men i andra frågor. Och jag är som sagt väldigt glad för att bli inbjuden till just det här ämnet. För att den här gruppen att vara född med hiv är ju liten och särskilt liten då i Sverige. Men om man jobbar med de här barnen och ungdomarna så ser man ju att precis som vi precis hörde från Allison att det är ju vissa saker som man tänker om HIV generellt och kanske unga med HIV generellt. Så om man tittar på den här subgruppen så har de andra frågeställningar och kanske andra svårigheter eller också andra saker som är lättare och mer självklara för den här gruppen. Så att vi är glada för att vi fokuserar på just dem idag. Jag har 2 tips i början här. Folkhälsomyndigheten gjorde en undersökning om sexualitet och hälsa bland unga som lever med hiv i Sverige och den finns på den här länken och vi som var med och gjorde den fortsätter att arbeta med materialet nu och vi hade inte möjlighet i den här publicerade undersökningen att gå in på just det här vara född eller fått hiv men i fortsatta studier så tittar vi mer på materialet och så vi hoppas att det kan komma lite mer fakta om det här i en svensk kontext snart när vi är klara med det. Och sen något annat som är bra att läsa om ni inte redan känner till så är det den här Young People Living with HIV Stigma Survey in the UK. Där finns det också bra information om det här. I en svensk kontext då så lever det ungefär 8000 personer med hiv i Sverige. Det vet alla som lyssnar säkert redan. Men gruppen barn är ju ganska liten, runt 100 barn. Och den här gruppen unga då ungefär 16 till 29 år någonstans är kanske 500 personer så att den är inte så stor den heller men den är ju större om man räknar in de unga vuxna. Och sen hur många som är då födda med hiv totalt det är ju i princip alla de här barnen då upp till 18 i princip alla de och en del av de här unga vuxna så att kanske ungefär 200 personer 200 eller 300 personer som är unga vuxna födda med hiv. Ja, och om man bara tittar på barngruppen, jag har ingen sån här bild för alla åldrar, men då ser det ut så här. Att vi har ju färre och färre, precis som i Allisons bilder, få små barn födda med hiv. För att det föds ju nu i princip inga barn med hiv i Sverige, tack vare behandlingen. Men den stora gruppen är ju då tonåringarna och de som börjar övergå till den här ungdomsmottagningen och är unga vuxna nu. Och hela det här temat idag
utgår ju från det här, vad finns det för medicinska risker? Och tidigare, det är lätt att blanda ihop det här och det har ju varit en resa för alla som arbetar med hiv, som ni vet, att barnen var ju från början otroligt sjuka och det var ett helt annat panorama av sjukdomar som fanns. Men nu började man ju ändå se ju äldre de här barnen blev att det fanns sjukdomar och man undrar vad beror det på? Är det livsstilsfaktorer? Är det att man har varit svårt sjuk i hiv innan man fick behandling och så vidare? Men genom olika studier då, så det man till slut har kunnat liksom pricka in nu är väl det. Att man tänker att det är den här HIV-reservoaren som finns och den stimulerar liksom en pågående inflammation. Och det kan man säga stressar de här cellerna i kroppen till ett snabbare åldrande kan man säga. Det har det precis kommit en del studier på. Och om man då insätter behandlingen snabbare i tidig ålder, finns det många studier på, så minskar man den här kvarvarande HIV-reservoaren och då kan man också få mindre sån här immunstimulering och färre av de här effekterna som vi kommer prata om idag. Så att man tänker scenariot framåt är ju att det vi pratar om idag som man ändå ska vara uppmärksam på med de unga som lever, som har fått hiv från födseln idag, att det kommer, vi ser ju framför oss att de här problemen ändå kommer minska då i de länder man ändå sätter till inbehandling tidigt, att man kan minska det här mycket. Det man pratade om tidigare som var medicinska effekter av HIV och HIV-behandling var ju den här lipodystrofin och lipoatrofin och som orsakades av äldre läkemedel och den ser vi i princip inte idag, men man kan ändå i studier se liksom en liten tendens till det här om man gör noggranna mätningar så att någonting som påverkar metabolismen finns ju. Och det är precis det som vi pratade om där med högt blodtryck, övervikt och så, att det finns någon immunologisk metabol komponent som bidrar till de här kärlförändringarna och det som vi pratar om som man inte riktigt har satt ner foten på exakt hur mekanismerna är där. Och sen en annan viktig sak som jag vill ta upp är ju att en HIV-infektion medför en ökad cancerrisk och här har vi direkt också en åtgärd vi kan göra åt det om man ska hjälpa den här gruppen till bättre hälsa. Det är ju att om man har en välfungerande behandling, ett bibehållet immunförsvar och då har man också liksom lika bra utläkningsresultat efter behandling av cellförändringar till exempel då, även om man har fått det så att behandlingen lönar sig ju väldigt mycket. Men om man tänker då att det är HPV som orsakar de här celldysplazierna och livmoderhalscancer så finns det ju vaccin, väldigt bra vaccin och det har ju inte varit obligatoriskt i programmet i så många år men att man verkligen uppmuntrar den här åldersgruppen att HPV vaccinera sig och att det är 3 doser som gäller i Sverige för personer med HIV och andra barn och unga tar ju 2 doser då. Och sen också vaccination mot hepatit B som också är ett virus som i förlängning kan utvecklas till cancer. Och sen det jag har fokuserat mest på i min forskning och i den här vinklingen för idag är just de neurologiska effekterna av att vara född med HIV. Och där vet man ju att HIV kommer in i CNS tidigt i infektionsförloppet och att det sker en immunaktivering och inflammation och att det här kan fortsätta då trots virussuppression längre fram. Och sen finns det också det komplikationen av att vissa läkemedel kan ha en viss neurotoxicitet. Men det som man ändå har sett i studier att om man nu har fått en påverkan när man var väldigt ung och innan läkemedlen sattes in så verkar det inte, när man är välbehandlad sen, inte ske någon försämring av det här. Men det kan också vara så och det som vi har upptäckt och som jag är så glad över att få uppmärksamma idag är ju just det här att man märker kanske av många problem i tonåren eller när de här ungdomarna blir äldre. Och man har formulerat det som så att man liksom växer in i sina försämrade funktioner på något sätt. För att det här har visat sig att det är många exekutiva funktioner. Alltså att liksom ta beslut, göra saker, vissa verbala förmågor och exekutiva förmågor då som behövs mer när man blir stor. Man ska ta sin medicin själv, göra sina läxor själv, komma iväg och sen flytta hemifrån.
att det är då, inte då att det blir någon neurologisk försämring, utan då som det här märks, som kanske varit väldigt subtilt innan och att man liksom har klarat sig med sina föräldrars stöd innan. Ja, precis. Här är listat några mer. Man har ju i sådana här studier testat alla möjliga liksom arbetsminne, impulskontroll och så vidare. Och sen är det ju det som slår ut är ju det här som ensam variabel nästan, att man har haft ett mycket lågt CD4-tal någon gång, en AIDS-diagnos eller den här CDC-kategori C, att man har varit svårt sjuk i sin HIV då innan man fick behandling. Då har man mycket större risk att ha fått den här neurologiska påverkan. Ja, så lite mer om Sverige, för det finns ju annat som påverkar särskilt kanske just den här åldersgruppen när man blir tonåring och äldre, att man upplever diskriminering. Och sen är det ju också så att det kan bli dubbel diskriminering förstås i den här gruppen, eftersom man många av de personer som lever i Sverige med HIV är utlandsfödda till exempel, och man kan höra till gruppen hbtq-personer också. Och det som vi har som åtgärd här från den här frågeställningen är väl att vi har den här så kallade HIV-skolan som finns för alla barn i Sverige att samlas en gång per år. Gratis förstås, att man får åka på den. Att man får träffa andra och får lära sig om HIV och får känna igen sig. Och också dela såna här upplevelser av stigma till exempel. Att det stärker en för livet, och det har de här ungdomarna ju vittnat om i uppföljningar och kvalitetsuppföljningar av HIV-skolan. Och den här studien som jag pratade om i början, sexualitet och hälsa bland unga som lever med hiv i Sverige. Då fick man ihop svar från 173 personer av de här nästan 500 då i den här gruppen. Och då ställde vi frågor om öppenhet, och det är ju också en sak som verkligen påverkar en, inte bara när man är liksom tonåring, att man ska dela kanske med kompisar eller partners eller så, att man ofta är ju det här personer som har fått leva med en hemlighet även ända sedan de var små, som ett litet barn, så har man levt med det, och att det är någonting som ska hållas undan och gömma och så. Så det kan också finnas med i hur man uppfattar livet och hur liksom spontan man känner sig och vilka sammanhang man kan delta i. Och det vittnar ju också barnen om på de här HIV-skolorna som vi har. Och där har det varit viktigt för många barn att ha ett sammanhang där man kan vara helt öppen. Och det här är ju något som blir verkligen bättre snabbt i också familjerna, skolan, i alla andra miljöer. Men för en del barn så är det fortfarande inte så. Ja, och om man pratar också sexualitet och hälsa, som man kan läsa mer om i den där, så då vet vi också från erfarenhet just av de här unga som lever med HIV sedan födseln att deras sexdebut är ofta senare. Men i den här studien då så var den sexdebuten 16 år i genomsnitt. Men den här studien var ju som sagt av båda grupperna då, både fått hiv senare och född med hiv. Så att den åldersgränsen kanske inte stämmer då på den här delgruppen som är de som vi pratar om idag. Och sen att man kan hamna i utsatta situationer också. Och om man har en diagnos som HIV, som det kanske har varit svårt att prata om, sen är det att många av de här barnen, om man kanske bara har en förälder kvar i livet, att man har ofta en svårare social situation än liksom genomsnittet i Sverige, och att man kan hamna kanske mer i såna här svåra situationer som också involverar sex, och det såg man i den här studien. Så att där är det ju verkligen också något, tänker jag, för vi som jobbar runt de här ungdomarna, att hjälpa till och stödja dem att, om det går då, att inte hamna i sådana här situationer, för att det är en högre andel än i resten av befolkningen. Så hur mycket tid jag har kvar. Ja, så förebyggande åtgärder runt de här parametrarna som är liksom både kanske det här med biologiska effekter av HIV, av läkemedel,
liksom av stigma av livssituationen är att vi försöker utbilda barnen och ungdomarna förstås. Vi jobbar med teambesök, kurator, sjuksköterska och läkare ihop. Vi har i Region Stockholm då en överföringsmottagning där man går när man är ungefär mellan 16 och 24 så att man inte ska hamna i det här glappet mellan barn- och vuxenmottagning och lite tappas bort. Och det här görs på olika sätt på olika ställen i Sverige. Så har vi den här HIV-skolan som jag talade om som är från 10 år ungefär. Man får komma en gång per år och när man är vuxen sen heter motsvarande verksamhet konferensen för unga vuxna. Och det här är ju för att det är på vissa orter borde ju så få barn förstås med den här diagnosen. Lite extra fokus på neurologi då som vi uppmärksammade på våran klinik på Astrid Lindgrens barnsjukhus. Det är lite gamla siffror här kanske men det ser ut ungefär så här. Vi började ju fundera på det här under åren och såg att det var ju så ovanligt många i vår patient som hade neuropsykiatriska diagnoser. Att 17 av 75 då 2011 kunde vi räkna på hade liksom inte ibland på vårt initiativ men ändå på andras initiativ eller skolans initiativ gjort en utredning och fått någon form av neuropsykiatrisk diagnos. Och den här bilden stod sig ju då flera år senare och står sig också fortfarande. Och det som vi känner har varit svårt här är ju att många barn kommer ju från ett annat land och har ett annat språk. Så att det tar ju både för skolan och oss tid att kanske lära for känna. the school and for us to really get to know the child and to be able to perceive these difficulties, specifically when you become a teenager and you're going to start taking this medication yourself. Maybe the school hasn't noticed anything, just as somebody is sort of quiet and has sort of normal difficulties. Verkligen ser att det är någonting extra som saknas när de här exekutiva funktionerna saknas. Att det är inte kanske liksom skoltrötthet eller något annat som skolan har funderat på utan att det kan vara något specifikt hos just den här gruppen barn och att man behöver specifik hjälp med det. Och vi har liksom ofta sett det då precis i den här liksom kliniska och medicinsituationen och hos oss tidigare än vad man gör i skolan. Ja, det var bara en bild av allt som påverkar för det är ju mycket om man också tillhör en grupp då som kanske bara har en förälder och man har flyttat in till ett nytt land och det är språksvårigheter så det är väldigt mycket som inverkar men det som vi verkligen vill konstatera idag är ju att det finns en neurologisk påverkan av hiv och särskilt hos de här barnen som är födda med hiv så att man kan liksom inte förklara bort det med andra faktorer utan att det är viktigt att se det här. Och jag tycker att en av de studierna som förklarar det här bäst, den har några år på nacken men den är från England. Det kanske ser ut att vara många krångliga streck men man jämförde då HIV-positiva personer, de röda fyrkanterna med de som har haft en sån här CDC klass C-diagnos, alltså riktigt lågt CD4-tal och varit sjuka i AIDS tidigare. Med HIV-positiva ungdomar som inte hade varit så sjuka och de gröna prickarna var då HIV-negativa men syskon eller peers från samma sammanhang. Och då ser man ju här att även de här gröna prickarna då, HIV-negativa ungdomar men som ändå lever i samma sammanhang som de HIV-positiva ungdomarna, vilket kan vara kanske lite mer utsatta miljöer. Där ser man att de ligger ju ungefär lika. Och då kan man liksom ändå sålla bort det som kanske är omgivningsfaktorer men att man ser dem som har haft en sån här har varit svårt sjuka i AIDS eller haft låga CD4-tal, de ligger ju lägre på de här olika parametrarna än de här andra två grupperna. Och det är ju just det här exekutiva funktioner, då hastigheten som man processerar information kan man säga och arbetsminne till exempel är jätteviktigt i skolan, inlärningshastighet. Så många liksom viktiga parametrar för ungdomar. Ja, det var en till bild där jag hoppar över den lite grann. Ja, och hur ska man då optimera den här neurologiska funktionen? Och det är ju
tyvärr då, det mesta är ju just det här att man ska sätta in behandlingen tidigt. Och det är ju redan passerat för den här gruppen som vi har. Men då blir det ju åtgärden att uppmärksamma det här och ge stöd till de här ungdomarna runt det här. Och det här var väldigt bra uttryckt i den här artikeln från England som jag då har översatt till svenska. Men eftersom den här kognitiva påverkan på den här gruppen är så subtil så kan den då ge sig till känna senare, som vi har pratat om. Men den här kognitiva påverkan kan bli oupptäckt i skolan och hemmet. Och just det här att det kan ses som liksom dåligt beteende eller brist på motivation. Och det ger ju liksom en negativ spiral då med att man kanske blir dåligt bemött i skolan och så blir det liksom, får man ännu sämre förutsättningar. Så det är en väldigt tråkig konsekvens då. Vi har tittat på det här i en studie som fortfarande inte är riktigt klar, men när vi hade 60 barn då och unga mellan 4 och 24 år med. Då hade ingen av dem något läkemedel som kunde orsaka neurologiska biverkningar, liksom ganska modern behandling. 8 av de här hade tidigare såna här AIDS-definierande tillstånd då, CDC-klass C. Och då var det ju så att många hade ju en ganska svår psykosocial situation. 37 av 60 hade bytt vårdnadshavare minst en gång i livet, och det är ju en grupp av de här som är adopterade barn då. Men också att man har flyttat från ett annat land, kanske till en annan släkting här i Sverige, eller att man blev kvar hos en farmor när föräldrarna flyttade hit och sen kom man hit, så att man liksom bytt flera gånger. Och många har ju då bytt land också. Och barnen var både födda i Europa och asiatiska och afrikanska länder, och många har ju också upplevt en flykt. Och då är det ju inte kanske till viss del förklarligt att alla de här faktorerna gör att liksom skolan och alla runt barnen och ungdomarna liksom förklarar bort eventuella såna här neurologiska problem ganska länge. Men när man sen kommer till utredning så ser man ju att det var flera barn än i liksom normalpopulationen som har till exempel autism då och ADHD-diagnoser. Så att ADHD blev ju 8% inom den här gruppen, flera procent över normalpopulationen, och autism 5%. Det är ju en väldigt liten grupp, men det är ändå tydligt att det är skillnad. En lista igen på det här, vad som påverkas, så att man kommer ihåg det. Det är bra att tänka på när man möter den här gruppen. Förslag på åtgärder, det är ju precis vad jag hoppas att vi gör nu, att man ökar medvetenheten hos kliniker och alla ni andra som arbetar med barn och unga med HIV. Och sen är väl meningarna lite delade om man aktivt ska välja antiretroviral behandling som just specifikt når centrala nervsystemet, eller om de här ändå högeffektiva läkemedlen vi har, att man kan i princip välja alla bara man har en ordentlig, att man har virussuppression, att man har en bra fungerande behandling. Och sen så som en liten inom parentes så finns det ett projekt som heter Vän med virus som man kan googla upp, och det är ju böcker för yngre barn, men ändå just den här boken som heter Något jag vill berätta, då är det föräldern som är HIV-positiv som ska berätta för sina barn. Så den handlar ju liksom om hur man kan hantera det här med svårigheten att berätta och ha en hemlighet i familjen. Så att de kan man tipsa om till alla åldrar eller alla väntrum kanske, att det kan ändå väcka idéer. Se om jag hade skrivit ner något mer viktigt att ta upp. Nej, ska vi se. Ja, just det. Det här med att göra neuropsykiatrisk testning på nya patienter har vi funderat, men det är än så länge inte riktigt liksom implementerat i någon riktlinje i Sverige. Men det är väl så att vi har en väldigt hög uppmärksamhet på det här i alla fall. Så jag brukar sluta med den här bilden om att vi ska vara rädda om hjärnan. Ja, tack. Tack så mycket, Johanna. Vad intressant. Ska vi se här om vi lyckas avpinna dig också. Perfekt.
Ja, så himla intressant. Också intressant som sagt ett svenskt perspektiv på det här. Och jag ser fram emot att få grotta ner oss lite mer i de här sakerna du nämner och också liksom vilka åtgärder som finns och hur både samhället och vården kan arbeta för att skapa så goda förutsättningar som möjligt. Och det gör vi i panelsamtalet alldeles strax. Men jag tänker att vi tar en 10 minuters paus. Så vi ses igen om 10 minuter, alltså 13.02, för att fortsätta prata med er allihopa om det här. Så 10 minuters paus. Då tänker jag att vi drar igång igen. Välkomna tillbaka. Jag ska se också om jag får med mig alla panelisterna. Här. Där har vi Allison, Johanna och så väntar vi på Cierra också. Och jag kan nämna igen då alltså att den här tolkfunktionen fungerar även nu i den här delen av seminariet. Så att då kan man växla om man vill höra svaren översatta till svenska eller engelska. Jag kommer alltså leda samtalet på svenska, så alla frågor jag ställer är på svenska. Så. Och det är den här lilla jordgloben man använder nere i listan med översättning. Då ska vi se, då har vi alla med oss. Och jag ser att Allison skriver att hennes internet är lite instabilt så hon kommer att stänga av sin kamera. Så jag hoppas att vi har tekniken med oss, men det är lite svajigt tror jag från andra sidan Atlanten. Men vi hoppas att det funkar. Ska vi se. Ja, då drar vi igång. Och ja, i det här samtalet ska vi alltså prata om lite mer vad vi som samhälle kan göra, vad vården kan göra, men jag är också nyfiken på att höra lite om personliga erfarenheter. Jag välkomnar alltså tillbaka Johanna, Allison och sen också introducerar Cierra som då själv lever med hiv och har fötts med hiv. Och jag skulle vilja be dig Cierra att introducera dig själv lite grann och sen också kanske ge lite reflektioner på det du har sett i presentationerna vi fick här förut från Johanna och Allison. Så välkommen in i samtalet. How you doing? My name's Cierra Salisbury. I'll be 36 in July. I was born with HIV. I went to the Harriet Lane Clinic, the Bartlett Clinic in Baltimore, Maryland. I had 2 kids that's HIV negative, but when I was growing up, I never knew what was going on. I was in elementary school. Every day at like 11, 12 o'clock, I took this one pill. So I got to the 3rd grade. It was like, Grandma, why do I take this one pill? She said, next time you go to the doctor, I want you to ask the doctor because they can better explain it for you. So the next time we went to the doctor, so I said, can somebody explain to me why I take this one pill? They told me that I had HIV. I got it from my mother. My mother was a drug abuser. And growing up, I was pretty well grown up, but the older I got, the more I didn't want to take my medicine and the more I didn't want to listen to nobody's directions. So I started getting sick. I done had pneumonia 1,000 times. I done had the flu. I had all types of viruses in my blood. The older I got, then drug-wise, like I used to pop perks and Molly or whatever the case may be. So when I was doing that, I stopped taking my medicine. So slowly but surely, I got sick again. So the last time I got sick, I almost died. My blood pressure was through the roof. I could barely see, like, it was like everything was malfunctioning at one time. That was the day that I decided that I'm going to take my medicine because my kids need me. 1 pill a day, I stay alive an extra day just for my kids. Just for my kids. And I do it for me. But at the end of the day, I know if something happens to me today or tomorrow, my kids not going to be treated like I want them to be treated. And growing up, people used that against me growing up when I was in my neighborhood. I grew up in Park Heights in Baltimore, Maryland. So everybody that's the only thing anybody ever said about me. Oh, she died. Oh, she got HIV. Oh, don't touch her.
The same stuff they still say now till this day. You can't eat at the hair, you can't do this, you can't do that. I went through that my whole life. Even with my siblings. They get mad. That's why you're gonna die. That's why you got HIV. That's why I don't have HIV. Okay. So it seemed like the older I got, the more I understand. We are human, regardless if we got HIV, we got cancer, we got anything that's out here to get, any STD. We are human. We need to be treated like everyone else. Just because we got HIV and we was born with it, which means we didn't have a choice. We didn't get a chance to say, oh, I don't want to get it, or I can wear condoms, or I won't do drugs. We got it through our mother. It's not like, oh, we got it, we knew. Half of us didn't probably understand, so we was like in middle school, or whatever the case may be, or when our parents decided to tell us, or when we asked and they decided to tell us. But at the end of the day, none of us should be treated different. None of us. And the healthcare that I do get through Baltimore City, I love it. I love it. I was at the Harriet Lane Clinic. Any questions I needed, any resources I needed, any meetings I needed, or anybody I needed to talk to, it was there. Now I'm currently 36. I go to the Bartlett Clinic in Baltimore, Maryland. So same thing. If I need to talk to somebody, psychiatrist-wise, or just somebody, they have support groups. They got like people with HIV that can talk about it, regardless if you was born with it or you got it. However, we all in one group. We can all spread our feelings, how we feel. And mainly with me, I get less, me growing up, I had a lot of people that was born with HIV. We had like a group, we went to Camp Kakua. We went like to this camp every year, and they teach us how to take our medicine when we was younger, what we was taking it, how to take it, just in case something happens to our parents today or tomorrow, so we know what's going on with our own life. So now, Cierra, jag ska släppa in de andra också. Det är jätteintressant att höra din berättelse, och jag kan ju också passa på att nämna att vi försökte till det här seminariet också få med en ung person som har fötts med hiv i Sverige, eller som lever med hiv i Sverige idag, som har fötts med hiv, och det var svårt, och det tänker jag kanske också säger någonting såklart, och kopplar an till det du pratar om nu med öppenhet eller vad man har upplevt under uppväxten och så, men också det som både Allison och Johanna var inne på i sina presentationer med stigmat som omger hiv. Och så tänker jag också att det vi pratar om här idag kan vara ett stigmatiserat ämne i sig, att så här, vilka konsekvenser för min kropp kan ha följt med diagnosen, och är jag beredd att prata om det? Och det skulle jag vilja bolla över till dig, Johanna. Vad tänker du kring det? Kring att liksom prata om de här sakerna med unga personer i Sverige som har fötts med hiv? Ja, jag tror nu, vi kanske har lite olika bild, för vi har ju många ungdomar som är följt och som har gått på de här, varit med på HIV-skolan så, där många är väldigt öppna. Men vi kanske har olika bild helt enkelt. Jag vet inte om det är svårare i Sverige att vara öppen än i USA eller något annat land. Så, men det är klart att det är svårt fortfarande. Det är det. Och sen kan jag förstå, man lever ett friskt liv med HIV och sina mediciner, och ja, som vi poängterar för barnen och ungdomarna, som vilken kronisk annan sjukdom som helst. Och då tänker jag precis som du sa, att det kan vara svårt att kanske erkänna då för sig själv att det kan faktiskt ändå ha förmett sig något som jag måste beakta eller tänka på. Men vi försöker ju ta det där ändå. Jag tänker ju precis där som jag sa, att det också blir bättre och bättre. Att ju tidigare liksom, de nya barnen får sin behandling, så kanske det blir mer av de här besvären framöver. Men för de som kan fått gamla typers behandling eller fick behandling sent, så bör man ju vara kanske lite extra uppmärksam på sin hälsa. Men vi brukar ju jämföra det med barn som har andra sjukdomar, när vi har den här HIV-skolan till exempel. Att, tänk på de som har astma eller epilepsi eller någon annan kronisk sjukdom. Då kanske det är så ändå att man får ta hand lite extra om sin kropp, och att
för alla barn och unga. Det är aldrig bra att röka och man ska tänka på att motionera och så. Så vi försöker ju ändå lägga det tänket på en nivå som att det gäller många fler än de själva, så att det inte blir liksom som ett stigma det också. Jag vill gärna rikta den frågan också till dig, Allison. Om du berättar lite om hur det ser ut i USA när du lyssnar på Johanna. Har ni något liknande, eller känner du till något liknande som finns inom vården där? Jag förstår att det är ett stort land och att det såklart ser väldigt olika ut. Men det vore intressant att höra vad som finns från hivvården i USA. Well, I think first, just really appreciate Cierra telling her story, and I certainly think there are more similarities than differences in the story she tells about the stigma and the even from your own family or your own internalized stigma, and how it impacts your engagement with the healthcare system, your engagement with your own health. And she's absolutely right. She almost died and had to truly fight to live, and now has become a peer to others to help other young people realize that this doesn't have to be a death sentence. That being said, I think while we're focusing on this population today, and I said there are 10,000 of, about 11,000 there in the US, there, 2 in that clinic, 6 in that clinic, 4 in that clinic. And sometimes when you walk into a new clinic and you transition from pediatric to adult space, there are assumptions made about how you may have acquired disease, telling the story all over again, maybe traumatizing to a young person. So they may not say, and so they may be under-recognized that it's a young person who didn't just acquire HIV, but someone who's had it for 30 years, which there's a different impact. And so I think pushing, even in the cohorts that monitor people with HIV, sometimes the perinatally acquired get lost, and they get lost in the unknown or assumed to be non-perinatally acquired. And if you don't know that it's 30 years of infection versus 2 or 5, you may not be thinking as aggressively or intentionally about prevention or screening for risk factors, et cetera. So it's just something we need to make sure that we are intentionally asking and thinking about what we need to do differently or intentionally if they are living with HIV from birth. Tack så mycket, Allison. Jag vill gärna bolla över den frågan till dig, Cierra, om du vill berätta lite om vilket stöd och så du har fått, eller vilken kunskap kanske snarare om vad HIV kan innebära för kroppen under uppväxten, livet, tonåren och sen senare. Upplever du att informationen har varit bra och tydlig som du har fått? It was good and clear, and at the end of the day, you still have to ask questions. You still ask your own questions. After helping my 36 years, I lived and I got every answer that I want. But like she was saying, it's a difference. I was born with it. The next person might have had sex, and the next person might have had drug use. So everybody's feelings is different about the whole situation. Visst har du också deltagit i som peer support där du både har givit och fått det. Och vill du berätta lite om vad för grupper som du har erfarenhet där av? Before I got in the adult clinic, I was in the adolescent clinic. We had a camp every year that everybody that went was HIV positive. I wasn't the only one in my clinic. Therefore, it was like when you're around people that have HIV, it's easy to talk about. But when you're around somebody, it can be the whole room can be HIV positive, and you can have this one HIV negative person, and people are scared to talk. Because at the end of the day, when they leave, you never know what people are going to repeat. Jag vill komma tillbaka också till det som både du, Allison, och Johanna också pekade på från era studier. Det här med att inlärningssvårigheter, depression, ångest, PTSD, att det ändå är så pass vanligt. Och jag undrar lite vad samhället kan göra där. Jag förstår att hivvården har en viktig roll, men jag tänker också att vad mer behöver samhället göra för att hantera det här?
Så inte minst när unga personer just ska ut i vuxenlivet. Så, Johanna, vad tänker du? Ja, det blir ju en fråga då förstås om hur öppet man lever med HIV om omgivningen kan göra något. Så är det ju förstås. Men om man då vet om det ändå som arbetsgivare eller annan liksom kollega eller så då kan det vara bra generellt att det finns liksom den här kunskapen, det som vi försöker sprida idag, att man är extra uppmärksam. Jag tänker att det har ju varit, vilket är bra, liksom ändå så nu att man vet att man kan leva med HIV, det är en kronisk sjukdom. Man behöver inte liksom vara rädd för att bli allvarligt sjuk, läkemedlen fungerar bra, men att det liksom att det kan vara bra ändå att veta att man kanske behöver ta extra hänsyn till vissa saker, och utan att det blir liksom ett dystert budskap förstås. Ja, men det är väl det här nya forskningen ändå har visat, att man måste tänka en gång till ändå. Ja, vad tänker du där, Allison, om den balansen i att prata om att leva med HIV idag inte behöver vara ett större problem än att kanske stigmatisering, samhällets fördomar, okunskap och så, och att också prata om de här sakerna, lite som det Johanna säger, att ge en dyster bild eller så. Vad tänker du där om hur vi kommunicerar? So it's a good, it's a really good question. I think Cierra's touched on this whole piece about disclosure, and we tell young people that, average age, it's about 10 to 12 years of age that young people hear about their diagnosis. Cierra was younger than that. But we wait until they're 10 or 12, and at that point they've had some sex education in school, they've gotten some knowledge of HIV, and they may have already started to form negative thoughts about that. And so then you say, well, we didn't tell you because whatever reason. And all they hear is that there must be something wrong if you didn't tell me. Why did you hide it from me if it's no big deal? And I think we need to normalize and to talk about it and make it, some kids have blue eyes, some kids have brown eyes, some have HIV, some kids don't, right? And if we bring that earlier on, then kids don't develop or have the opportunity to develop negative self-images when they finally learn about their diagnosis. And we know that early disclosure helps to address that. So I think the balance today is that we probably talk more about HIV in general. There are commercials on TV about HIV with people living. And so there's a lot of positivity, celebrities who've lived, etc. But the stigma still remains. In Cierra's story, she talked about even in her whole family, people making those comments and siblings. And so it's there. And so we need to do better, just really embed it, talk about it early and normalize it. Because you're right, it's really, it's life expectancy is essentially approaching normal. But if we don't handle it, what we didn't talk as much about, because Cierra is such a wonderful example, is the many young people who have really just died with sensitive virus because they could not deal with the stigma, could not deal with the disclosure in mental health. And I think conversations like this help to address that. Tack. Jag lägger till där. Absolut. Det låter kanske lite förmätet, men jag tänkte faktiskt inte ens på att ha med ämnet i min presentation. Och det handlar ju också lite om de barn som är små nu. Men vi la helt bort disclosure-begreppet för många år sedan i Sverige. Och vi var i England, kommer jag ihåg, för kanske 10 år sedan. Och det var en debatt om disclosure eller inte disclosure. Och de var väldigt försiktiga. Men vi har bara sett som att vi har barnen på en mottagning. Det står HIV på kallelsebrevet och på mottagningen. Och det blir ingen disclosure för att det finns där hela tiden. För vi har ju verkligen förstått de här erfarenheterna som våra äldre patienter pratade om, som Cierra pratade om och Allison, att det finns inte det begreppet, eftersom vi pratar om det hela tiden, och är barnen små så växer man upp med det
Så absolut så tror jag det att det är en bra väg. Men om vi pratar om de nu som är lite äldre, så har ju de tyvärr haft samma erfarenhet även hos oss som Cierra, att det blev någon slags lite mystiskt avslöjande när man kom till en viss ålder. Så att jag förstår verkligen att det liksom sitter i, och det kunde ju bli på alla möjliga knasiga sätt också, att man fick veta det på fel sätt. Och verkligen viktigt det som Allison sa, att man redan kunde ha bildat sig en liksom negativ uppfattning om diagnosen innan. Och sen skulle liksom integrera den i sig själv. Det blir jättesvårt. Bara så att jag förstår, för att förtydliga, du menar alltså att det här med disclosure, alltså att ni från hivvården inte pratade om när man ska börja prata med barnet om att hen lever med HIV. Förstår jag det rätt? Och inte om hur man ska tackla att eventuellt berätta för andra senare i livet, så, utan det är mer hivvården. Ja, precis, från hivvården. Sen får man ju prata med ungdomen förstås. Det beror ju på hur öppet det har varit i familjen. Om det liksom direkt bara är alla kompisar och nya kontakter, eller om det ändå är en disclosure till bekanta och vänner. Det är ju en annan sak. Men just det här att barnet ändå får det, liksom, som man pratar om astma från början. Tack. Jag ska lämna ordet över till Cierra alldeles strax. Vi har några minuter kvar. Jag ser inte att det har kommit in några frågor än, så att jag kommer låta samtalet löpa på helt enkelt. Men det går fortfarande bra att skicka frågor, så plockar jag upp dem i sådana fall. Cierra, varsågod. How you doing? I was listening to y'all. So y'all was saying something about when you walk in the clinic, you can see it. First of all, I think that's outcasting people with HIV, because when you walk in the clinic, you shouldn't feel like, oh, it just say HIV or anywhere in there. Like, you should feel comfortable when you walk into somewhere. That's how I feel. You should be, and I heard somebody earlier say something about take extra care. Regardless if you got HIV, cancer, depression, any of that, it's nothing extra about just because you have HIV. We're all the same. All the same. I have depression. I barely sleep at night. Like, I have episodes. I see my psychiatrist once a week. So regardless if I got HIV, I got asthma, I got cancer, cervical cancer, I'm still a human being regardless of what I got and what is going on. And concerning about the people, when you tell a kid, when I feel as though if a kid asks a question, as long as you get permission from the parent, you should be able to tell a kid. And while you're telling that kid, it should be a psychiatrist, even though they don't need to know it's a psychiatrist, but it should be a psychiatrist in there so they can get a reaction of how they feeling. And then at the end of the day, the doctor and the parent should leave, and the psychiatrist the child should be able to talk to the psychiatrist about how they feel about that. It's not just telling them. We also need to know how these people feel. I have a 13-year-old. I call him talking about somebody, or he was on the phone talking about, oh, that's why you're going to die from AIDS, or they was joking. But at the end of the day, I pulled my son to the side and told them, that's not a joke. That's not nothing you joke about. That was the first time I told my son I had HIV. I said, at the end of the day, your mother had HIV. So if somebody say that to your mother, how would you feel? Of course, they want to fight. They want to beat somebody up. So therefore, talking about people, regardless if they got cancer, they got HIV, they ugly, that's not fair to the next person. That's not fair. And these kids, now that I'm grown, I understand it a little more. But as I was a kid, they should be able to express how they feel about the whole situation every time they come to the clinic. When you walk in the door, how do you feel? Do you feel as you normal, or do you feel like as soon as you walk through the door, all they talking about is HIV? Kids have feelings. Jag vill gärna fråga dig också så här, om du har något budskap lite utifrån det du pratar om nu som du skulle vilja skicka med till andra unga eller unga vuxna som har fötts med hiv kring det du pratar om. Kanske ett sånt medskick också utifrån dina egna erfarenheter. Har du något sådant? Based on my own experience, people not going to understand you. People ain't going to care where you coming from. They don't even care about the fact that you just said you have HIV. They just stuck on the fact that,
oh, you got HIV, then you're going to have AIDS, then you're going to die. We are human. Talk. Find somebody to talk to. If you find that one person to talk to, you'll feel a little bit better. It don't have to be your parents. A lot of kids don't talk to their parents. Just find that one person you can talk to, and it'll relieve a lot of stuff that you have bottled up. Because as I was a kid, I kept thinking like, HIV, what's that? Am I going to die? And as you get older, you hear kids like, that's why your mother got AIDS. That's why this one got HIV. And you be looking like, whole time, they don't know you have it. But you be looking like, how can they just say these things about people? And then while they saying it, you be like, oh my God, how should I feel? I wonder, do they know, do I got it? Should I tell them I got it? So it should be some understanding when you're telling somebody, and when these kids need to talk to people. Ask questions. Like the clinic. Matter of fact, it's funny. I'm about to go in the clinic. When I go in this clinic right now, it say Bartlett specialty practice. It don't say HIV. So I'm not, when I go in here, I'm gonna feel like a normal person. I'm gonna sign in like everybody else. And they have other services like psych and caseworkers or whatever. But at the end of the day, it's for people that have HIV. I don't feel excluded. It's not a sign when you fill out the paper about disclosure, oh, you can't say nothing about HIV. It don't say that. It just say the information you're given or somebody giving to you, you can't disclose it. So my whole thing is everybody just put HIV. That traumatizes kids. Me growing up, I didn't know what to do. I didn't know if to tell the next person beside me like, Dad, I got HIV. Maybe they won't say what they said. Det är uppenbart att det ju är komplext, men jag tänker att det är ett viktigt budskap som jag tror att du är inne på också, om att våga fråga, att hivvården också har ett jättestort ansvar i det här att rusta barn och unga som lever med HIV. Vi börjar få kort om tid, så att jag kommer avrunda det här samtalet. Jag är jätteglad över framförallt dina medskick här på slutet, Cierra, och att vi fick ta del av dina erfarenheter. De är viktiga, och det är det vi också vill lyfta mer, alltså de personliga erfarenheterna från personer som lever med HIV. Och tack så hemskt mycket Allison och Johanna för era presentationer. Mycket matnyttigt. Jag tänker att det här är frågor som vi behöver fortsätta titta på och fokusera och följa. Så, och ni som har tittat, tack så hemskt mycket er också. Och har ni några frågor så här efter seminariet, så går det bra att mejla dem till positiva gruppen på info@positivagruppen.se. Så kan vi kanske också vidarebefordra dem om det är några specifika frågor kring Allisons eller Johannas forskning också. Så tack så hemskt mycket för idag. Tack. Tack.